Hej Tony! Hej! Jag heter Rosa och jag går i nian på Bregårdsskolan. Jag har lite frågor till dig. Och det första är, vad jobbar du med? Jag jobbar som kommunstyrelsens ordförande. Vad gör man om ett varningssystem går och man är mitt på stan? Om man hör de här signalerna som jag tror många känner igen, som testas första måndagen i varje månad. Då ska man försöka att lyssna på radio framförallt. Viktigaste sakerna som är bra att ha hemma inför en kris? Jag skulle vilja säga någon typ av batteridriven radio. Vad tror du är anledningen för att man går ut om krisen sker just nu? Det har varit väldigt mycket om en reklam om krisen skulle ske, eller man har ju fått hem broschyrer också. Idag ser det väldigt aktuellt att man vill informera om de här sakerna. Sen tror jag att det också faktiskt har blivit lite populärt det här att förbereda sig för någonting. Alltså man har lite mat hemma, man har lite beredskap om någonting skulle inträffa. Det finns ju de som jobbar med det där som hobby nästan, att de ska vara så här preppies som man kallar det, tror jag. Ja, då får jag tacka så mycket, Tony.